Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Whoops. Idag ska vi kolla på en kniv från Kaiser. Och det är en lite större kniv i deras mycket populära Drop Bear-serie. Och just den här är en fixed blade. Drop Bear finns ju både som fällkniv och lite olika stora fixed blade. Men det här är deras Drop Bear Fix 7. Som jag tror är den största i den serien. Drop Bear Fix 7 är en 30 cm lång kniv och själva bladet mäter in på 16,5 cm. Vikten är ungefär 360 gram. Bladtjockleken är 4,7 mm. Kniven har ett handtag i mikarta och stålet i bladet på den här versionen är ett rostfritt AIBL. Den finns även med ett 1095 kolstål. Och det kan sägas att ergonomin är riktigt bra, den är mycket bekväm att hålla i. Lite storleksjämförelser. Först har vi en fällkniven A1. En Becker BK7. BK7. Jokers Nomad 6,5. De här knivarna är ju ganska lika i storlek. SC6an. Och Cold Steels Recon Scout. Det är lite bredare. Det är ju fällkniven också. När det kommer till slidan får man med en rätt schysst Kydex slida. Den kommer ju dels med en sån här roterbar bältloop som man kan föra över bältet utan att ta av sig det. Sviktar den så här. Ganska schysst. Men man får även med en sån här liten Techlock-kopia om man hellre vill ha det då. Justerbar motstånd när man tar ur kniven, så den går ju i praktiken att låsa här också med en skruv. Så helt okej Kydex slida. Drop Bear Fix 7 är ju nästan uppe i storleken när man kan klassa den som en huggare. Och även om det här kanske lite är det grövsta formatet så gör den ju ett riktigt bra jobb. Och en liten anknäbbe bak så man får lite grepp när man hugger. Inte jättebekvämt. Som synes har en lanyard-hål här fram. Vilket gör att man kan ha en lanyard så här. Den har ju hål här också i skruvarna som för övrigt blir lösa när man hugger med den. Det är lite tråkigt, men det går att fixa med Loctite. Har även hål här bak då. Det var lite, jag fick inte riktigt igenom en paracord där, men det går väl om man krånglar lite kanske. Men jag tror jag inte orkar ta mig igenom hela den här, men riktigt bra huggare i alla fall. Ger man sig på lite mer resonabla bitar, även av en hård en, så går klyvningen som en dans. Vi ger oss på lite batonering. Det här är ju en ganska rejäl bit.
Här är tyvärr vad som händer när man batonerar och hugger med den. Det är bara den främre som har lossnat, men tidigare har faktiskt alla tre blivit lite loss. Som sagt, det går att fixa med Loctite, men lite tråkigt ändå. Jag vet ju inte om tanken är att man ska förvara till exempel Tinder innanför de urfrästa handtagssidan, men annars finns det ingen anledning att inte fästa skruvarna med Loctite. Det är en stor kniv så man har ju ingen jättekontroll när det kommer till feathers, men det går att göra ganska fina. De här är ganska grova visserligen, men helt okej på feathers. Det är absolut ingen täljkniv, men visst funkar det att tälja lite färströ med den också. Till att förbereda lite mat fungerar den faktiskt oväntat bra för att vara en så här stor och ganska kraftig kniv. Men ja, schysst till det här tycker jag. Eldstålsmässigt är det ju tyvärr en sorglig historia. Den går ju få några små gnister med, men ingenting jag skulle förlita mig på för att tända en eld. Den är tyvärr inte någon höjdare på att skrapa tinder heller, så eldbiten är väl en liten negativ grej av den. Som sagt, det kommer ju lite gnister, men här får man hålla på bra länge om man ska få fyr på någonting. Annars har den ju även sån här divot eller ingrop för att man ska kunna köra den här pinnen i när man kör bow drill fire. Det är ingenting jag har gjort så. Men den funkar säkert jättebra. Man behöver således ha med sig något kompletterande om man ska få till en brasa när man har den här kniven. Kanske världens fulaste brasa, men huvudsaken är att det börjar brinna. Prismässigt ligger Kaiser Dropper Fix 7 i den här ABL-versionen strax över 1000-lappen eller kanske någon hundring till. Det finns en lite billigare version med 1095 kolstål också. Den är helt svart om man tycker det är snyggt. Men två bra knivar till ett hyfsat pris tycker jag allt. Vad tycker jag då om Kaisers Dropper Fix 7? Jag tycker det är en helt okej kniv och en väldigt trevlig kniv till det pris den betingar. Den är riktigt bra camp knife kan man säga. Den är inte särskilt lätt och kanske inte särskilt smidig. Men den klarar av de här campingbestyren riktigt bra. Ingen finlirare på något sätt, men
absolut något man kan ta med sig och det fungerar. Så skulle jag rekommendera Dropper Kaiser Fix 7. Det skulle jag absolut göra. Sen får man välja om man vill ha AEB-versionen eller en kanske lite mer stryktålig kolstålsversion. Men jag kan lova att båda två är ganska bra. En trevlig camp knife, helt enkelt. Ja, som sagt, Kaiser Dropper Fix 7 är en riktigt trevlig kniv. Det är ingen finlirskniv, det är absolut mer av en huggare och lite gråarbetarkniv. Men absolut en trevlig kniv att ha med i kampen som jag absolut rekommenderar. Ett riktigt schysst pris på den här. Och med de orden tackar jag för mig och hoppas att vi ses nästa gång igen i skogen. Hej då!